Tjena mina vänner och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschek. Det är jag som är Danneboy. Och Pokémon Unite har ett Halloween-event. Hurra, hurra, hurra. Känns väldigt kul faktiskt. De har många events faktiskt hela tiden. Och nu är det tydligen så att om man är i det här extra banan, det här Mirror Stadium som heter. Mirror Stadium, så är det som Halloween-aktiga saker på gång. Det är en annan sätt att spela i alla fall. Så det känns jättekul. De har lite olika login total of one day. But I have logged in today. Kom igen. De har massa olika utmaningar här. Login total of 5. A total of 5 day. Fem. Ska jag logga in? Jag är inne nu. Räknas inte det. Kom igen. Så man ska få massa pumpkins, va? Och sen när man byter ut pumpkins och för 70 stycken så kan man få den här nya Pokémonen. Lite sugen på den, måste jag säga. Men kanske köper den. Men kan man få det i spelet så vill jag hellre spela upp det. Men det är då 70, det är ganska mycket. Många saker som är så här, men en bakgrund och en matta. Vad ska jag ha en matta till? Oh, det finns lite roliga, det är lite roliga grejer ändå. Massa roliga, men jag menar, det är absolut mest vill ha ju den där. Allt andra bryr jag mig inte lika mycket om. Men då har man ju så här, var med i Battle i Mirror Stadium och med en vän. Så jag har några kompisar jag brukar spela med. Nu får jag måste övertyga dem att spela med mig bara lite oftare. För det var inte så många med kasta pumpkin on a Pokémons head. Kan man kasta pumpkins på varandra? Jag förstår inte den här utmaningen, men det här blir kul. Det blir kul. Så jag hoppar in. Vi testar lite igen och så får vi se hur ägd det blir. Det kommer bli asbra. Jag ser fram emot det här. Vi går in i quick. Vi går in i, är det Halloween? Är de andra också? För just nu är det Halloween. Nej, fast det är bara i den. Kommer det bara vara, kan man bara köra var tredje dag då? Det gillar jag inte. Jag vill bara köra den här. Så let's go. Vi kommer att köra mycket idag. Eller jag kommer att köra mycket. Så får jag spela in det efter videon. Och spela det som händer. Men för jag tycker om att köra de här. Jag gillar de här minigamesen. Jag vet andra säger att de tycker inte om det. Men det är som speedversionen av en andra arena. Men nu är det ju andra saker på gång också. Så vi får se. Jag tror vi kör som Serora. Jag brukar vara ganska vass av Serora. Oh, de har fått ett skin också. En liten hatt. All right. Nice. Men jag har inte det skinnet. Vi kör utan det. Inga problem. Alltså jag gillar ändå mitt team. Jag tror det är ganska bra. Jag har inte kört jättemycket med Mamoswine än. Men jag tycker att den är ganska vass när jag mött den. I motståndarlaget så är någon som är bra Mr. Mime så är den riktigt farlig. Annars brukar det är sällan jag möter någon som är riktigt illa. Men yeah, nu ska vi se. Vad är skillnaden nu då? Hur kastar jag saker? Eller vad då? I don't know, man. Jag tar den här. Det här är tack med. Jag köper den. Soinks. Och toss pumpkin på Y. Okej, ser jag där, ja. Det kan man göra, alltså. Vad roligt. Så det är bara en automatisk. Bam, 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 bam. Jag ska pröva fort jag ser dem. Awesome. Man blir lite fokuserad på det här istället för att det andra grejerna. Nej, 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 nej. Hur är det? Och upp. Aj! Nej, jag kastat fel håll. Jag blev rädd. Okej. Okay. Jag blev rädd. Döm inte! Yeah, let's go! Ah, dö inte! Åh, jag ville bara kasta det. Det var lite dumt kanske. Det var en kul grej. Jag vet inte riktigt vad dealen är än, men... Man kastar den på varandra och sen så hoppas man omkring som. Jag tror att jag volt switch gillar jag mer. Bam, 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 bam. Tjena! Nej! Bonk! Bonk sa jag! Pumpkin push. Jaha, så när jag inte har den då kan jag slå en annan. Det är lite så här, det är lite svårt. Det är svårt att ha koll på vad man kan göra, men jag gillar det. Ta bort den här. Ta bort den. Det var bara 10 stycken för att kasta dem där. Så det kan vi ju fixa. Okej. Okay. Oh god. I'm scared. Upp. Det är lugnt. Let's go. Nej! Gerr. Det är lite svårt att fokusera faktiskt för bara man vill göra det där hela tiden. Hör du? Stopp och pålägg! Men.
Wow! Nej, vad ont det gjorde. Jag trodde jag skulle kunna hålla in där, men chi fick jag. Jag måste vara lite mindre aggressiv. Det verkar som att Venusaur håller det här teamet just nu. I alla fall där uppe. Det är för att Venusaur kunde hålla det när jag blev ägd. Ta bort dig. Kom igen. Yes! Let's go! Snyggt. Nu kör vi. Snyggt! Let's go! Den nere har den förlorat. Oj då. Jag har varit så upptagen och fokuserat på att kasta pumpkins på dem. På pumperna. Nej, kompisar. Kompisar. Yes. Nej! Ja, men det är väl 15? Oj då. Okej, inte så konstigt att jag fick stryka det där. Tänkte jag. Men jag tror... Det känns som att de är i överläge, va? Men... det är de förmodligen. Aj. Men det är lugnt. It's for fun. Hoppar vi till mitten. För nu händer grejer här. Har du en Pikachu i munnen? Är du galen? Tack. We're in trouble. Oh nej. Hör du? Tjena. Oh god. Kör. Oh, snyggt. Snyggt. Ah, jag tog det. Jag pumpade det där verkligen. Jag ville verkligen få den där. Nej, jag fick inte ut den. Noll, okej. Jag måste få tillbaka som helst. Jag har ändå ingen liv här nu. Oj. Vi hinner inte upp. Jag får springa så fort jag kan. Yes! Åh, snyggt! Let's go! Det var ändå 20 där. Var det sista var det som behövdes? Åh, snap! Wow, jag trodde inte vi skulle vinna. Åh, epic! Jag trodde vi skulle få så stryk där faktiskt. Jag tror mitt team styrde upp ganska mycket, men det är fine. Ja, men jag gjorde ändå inte så dåligt ifrån mig. Kom igen. Åh, jag fick någon gång med en like. Jag vill också likea. Den tycker jag var bra. Jag tycker att Venus var bra. Good job. Add friend, please. Jag behöver vän och spela det här med. Next, let's go. Snyggt. Han som körde som Venus var i förra gamet. Han accepterade min friend request. Så nu spelar... Då får jag en eventgrej i alla fall om vi vinner matchen. Det tror jag var vinst, jag vet inte. Så Ing Anto! Vi kör till Submans! Jag vet inte om Mr. Mime kommer följa med mig, men det är fine. Jag kanske går samma håll. Vi får se. Jag går åt det håll som han också går. Det ska vara kul. Om man går samma håll. Ah, okej, vi går ner. Jag går ner med det blir bra. De har ju för en nerfat Sylvia, men den är nice. Vi kommer bygga upp där som tusan nu. Inga bekymmer. Jag är inte ens lite orolig. Inte ens lite. Oh, vad gör du där inne? Vad gör du? På riktigt, vad gör du? Okej, nej, du vet vad, där får ni behålla själv. Wow, det där kommer sluta riktigt illa faktiskt. Aj. Bonk, sa jag! Whoops! Det slutade riktigt illa. Vad gör vi, Silvio? Stopp! Kom in, hjälp till nu för tusan! Attans bananer, men det är lugnt. Vi bygger upp. Vi har ett bra team här på gång. Vi har någonting bra på gång här. Det här bygger sig.
Ah! Är det? Whoops. Det där var bara jag som var dålig. Tänkte vi drivet för. Så kan det gå. Nu går det inget bra här nere, hörni. Hur ska jag kunna bygga det här? No, då har jag förstört en goal zone. Pinsamt. Nu är min kompis med också. Oh no, min kompis. Ja, det är lugnt. De har bytt nu. Okej, ja, men det är fine. Jaha. Whoops. Oh god. Det går inte bra på Dunder Boy. Nu du, payback, nej. Slå den. Ja. Ah, payback. Åh, den här var skön payback. Äntligen fick jag ge tillbaka den lite grann faktiskt. Det kändes som det behövdes. Du ska hjälpa till här uppe. Jag kommer kompisar. Nämen, susan. Nämen! Varför gör jag pumpkins hela tiden? Så irriterande! Nu måste vi jaga. Vi måste ta status här. Annars är vi körda. Ah! Det går inte bra för den andra den matchen. Men det hänger mycket på det här slutet. För det är liksom hela matchen man bygger upp mycket. Det brukar vara... Nu är de ju absolut överläge. Oh my lord, de är överläge. Men så länge vi kan ta Zapdos så kan vi faktiskt vinna. Jag kommer att hjälpa till mina kompisar här. Tjena! Där var den. Snyggt. Lägger in lite poäng. Sån är jag. Okej, bara för att bli av med lite poäng. Sån är jag. Ba-da-ba-ba-ba-ba. Oh, pulsing team! Oh no! Aj, det är inte bra. Ge upp! Nej. Här ges det ingenting upp. Det är inte över från det som brukar säga. Okej, det är 10 sekunder kvar. Det är över. Det här har vi förlorat jättemycket. Sorry, min nya kompis! Nu tar han bort mig, tror jag. No! Very awkward! Oj! Okej, det var inte så här, det var inte hutlöst mycket poäng ifrån, men det är ju ändå ont. Rackarns bananer. Ja, vi kanske vinner nästa match. Jag tror på nästa match. Nu hörni, går jag in med en defender. Oj! Med Snorlax skills. Jag har kört på den typ 2 gånger. Men det kommer bli nice. Jag gillar ändå Snorlax. För jag kan hoppa in och smacka till typ alla fienderna. Och det kommer bli epic. Jag tror jag kommer köra Jorn också. Jag tycker det är bra att ställa ner dem så kan jag smacka till dem ordentligt. Men det bygger sig. Vi kör tackle till att börja med. Och vilket håll går du? Jag följer med dig. Jag följer med the bros. Bonk! Det är så sjukt snabb ändå. Alltså han är förvånansvärt snabb, Snorlax. Bonk! Vart har vi? Där har vi. Let's go. Bonk! Ja, det hade du tur! Au! Så jobbig! Hur är det? Vad håller du på med riktigt? Okej. Ursäkta. Du, vad sa du? Wow, fick du mål där? Fick du inte på mål? Bra på den. Sluta! Hur ska jag klara av det här? Det var ju råsvårt. Nej. Heavy slam, let's go. Kom igen, lite närmare. Jag kan inte släppa nu. Jag måste göra det. Alla går ner. Vi går hjälpa till. Kom in här. Och så smackar vi till här. Bonk! Bonk, sa jag. Fekna. Det var inte meningen. Men okej, absolut. Bonk. Bonk. Oj. Jag försökte sväva ner mig själv där. Men så kan det gå. Jag måste gå in och vara lite, måste vara lite tank. Jag måste ändå gå in och vara tank. Oj, hörni, det här är inget bra. Vi måste buffa upp här ordentligt. Jag kommer kompisar. Hopp!
Bonk! Push! Oh! Oh god. Okej. Okay. Oh nej! Jag ska faktiskt söva upp mig själv. Jag hade lite HP. Jag tänkte jag var bra i det. Nu har jag Jon i alla fall. Känns bra. Bonk! Sen ner. Ta ner den. Äg den. Håll oss så upptagna. Oh my lord. Wow. Så, bra. Bort. Nej. Åh nej, där uppe också. Vi släppte där uppe. Nej. Oh no, det här gick inte bra. Aha. Jaha, här får man höra. Min san. Vi går och lägger in här uppe. Jag har inga poäng, jag kan inte lägga in någonting. Vad dum jag är. Oh no. Awkward, man. Bonk. Kom igen. Let's go. Hör du? Jag är så redo för trubbel, så det är helt galet. Jag måste plocka på mig lite poäng här, va? Upp. Pumpkin man, let's go! Oh god! Där har vi den! Sen ner dem, let's go! Au! Där, ta bort den! Snyggt! Ah! Hör du? Jag ser det! Ah! Hör du grabben? Nej! Vad är det här? Där! Kom igen! Bomb! Bomb indeed! Nej, inte bomb mig! Bomb dig! Yes, jag bombar dig! Bomb! Jag springer rädd! Jag måste gå och heala mig själv. Okej, jag sleep. Tack en down. Ta ner. Nej, men snälla. Ally team! Snyggt! De tog den i mitten. Ta det här, bra. Jag springer upp. Vi måste få in det poäng, alltså vi kör det. Jag springer. Let's go. Springande boy. Ta inte bort den nu. Bra. Lite poäng i alla fall. Jag springer ner och gör sånt här. Det blir bra. Let's go. Peace, Gunder! Spring! Nej, det är rent taget ändå, nej. Då går vi in där. Det är lugnt. Bomb indeed! Åh nej! Nej! Ja, jag vann första matchen i alla fall. Det är fine. Man vinner några, man förlorar vissa. Så brukar jag säga. Det var det. Men oj, vad dåligt det gick! Rackars bananer. All right, så nu går jag in som Gengar i alla fall. Det kommer bli nice. Jag tror på den här matchen. Nu har vi haft några fluster i raden. Så kan det gå ibland. Jag tror att jag fokuserar lite. Jag är inte riktigt helt vant med det här. Att man gör sin fiende till pumpa. Och då kan inte den attackera med att slå till, bumpa till i folk. Så det är väldigt annorlunda game mode. Jag är inte helt superförtjust i det än. Men jag tycker att det är kul. Det är ett roligt game liksom så här. Och jag tänker det som att nu ska jag ha min... Vad gör den där knappen? Jaha, det är bara effekt. Okej, whatever. Det känns kul. Jag gillar för att gå in som Gengar också. Det tycker jag är awesome. Ghastly! Den där vill jag ha också. Tack för den. Lickety-lick. Kommer fiender här. Lick. Bomp. Papp. Ja, där hade du tur. Bump. Nej, jag pumpar mig! Hör du det? Sköt jag fram min kompis där? Eller vad hände riktigt? Bump! Alltså, jag tror att... Okej. Okay. Yeah, let's go! Jag är rädd! Oh, let's go! Pumpa!
Nej! Tappar man alla sina alla kub, alltså grejer då också? Det är grejen. Jag tror att man gör det faktiskt. Jag tror att det är riktigt grejen. Där har vi dig. Åh, jag tog Dream Eater. Det var inte meningen. Okej. Okay. Ja, men det funkar. Nej, fel. Varför kan sånt andra hållet för? Okej, okay, whatever. Vi går in och jag går in och lämnar lite sån här i alla fall. Nu går det framåt. Nu går det bra. Let's go. Ta den här. Jag får missa den. Ta den där. Uff. Okej, okay, Dream Eater är ganska cool också i och för sig. Så det är snyggt. Gengar power, let's go! Bomb. Det är bra, det är bra, det är bra. Nu kommer en kompis här. Yes! Gengar, let's go! Okej, let's go, let's go, let's go. Hur är det? Det är så man tappar allting alltså ändå. Nej, för att jag inte pumpa. Så ja, let's go. Få in poängen innan de kommer. Det är bra! Gengar OP! Let's go! Ooh, let's go! Snyggt som tusan! Omp! Ah, det är så snabb, det är epic! Let's go! Jag ska hjälpa mina kompisar där nere. Boo, bidi, bidi, boo. Jag kanske lite skör. All right, let's go! Mm. Oops. Oops, jag är inte oövervinnlig! Jag är inte oövervinnlig! Jag vet inte varför jag hoppar in där egentligen. Jag är inte oövervinnlig. Jag är bara ganska stark. Jag bara, men jag prövar. Jag tänkte att det kanske är någon annan som också är där och hänger. Men så fick jag. Det är som man ska kasta dem där på dem i alla fall. För då tappar de. Verkar de tappa alla sina grejer. Så. Snyggt, let's go. Men du, vad är det här nu då? Whoop. Tjena. Whoops. Ursäkta. Jag tar de här. It's all good. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Åh, oh, kompis, jag kommer här, kompis. Upp. Yes. Ursäkta. Åh, oh, let's go! Oh, jag springer ner med de här, jag springer ner med de här. Whoops, det gör jag inte alls det. Nah! Au, oh, där är mycket poäng. Oj, oj, oj. Den är ganska trevlig. Den är ganska stark den där. Det måste vara Razor Leaf där. Oh, mitten, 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 mitten. Hörrni, gather here. Det händer grejer. Oh, han gather there! Snabbt som tusan. Let's go! Let's go! Vi stoppar honom i alla fall, det var ju asbra. Yeah! Det här vi kan vinna det här, det känns spännande. Jag tror vi vinner det. Det var säkert mycket för vi stoppade han där med... Det var 100 poäng där så. Åh, oh, vi vann med 10 poäng! Ja, ah, okej, okay, det var tur vi stannade honom där i alla fall. Jag tror han avbröts först att hoppa in där så att... Det var tur jag pumpifierade honom. Åh, oh, jag fick till och med MVP! Bra för mig. Vad bra. Men hörni, där avslutade det här. Det blev 2 vinster i alla fall. Good times. Jag lär ju köra mycket mer med Halloween-eventet. Jag tycker det är ganska trevligt i alla fall. Vad tycker ni om eventet? Skriv ner det. Och vad tycker ni om rewardsen? Jag ser fram emot att köra den här Pokémon. Vilken var det? Grab around. Det ska vara nice i alla fall. Tack till nästa gång. Det görs en annan. Hej då!